Nu, ungdomar, gäller det att vara lite extra bjussig, för det verkar som att det kommer en ny spännande kille till klassen. Så Sverige kan få ett nytt parti då i riksdagen 2022? Mycket sannolikt. Det finns mycket goda möjligheter för det. Japp, jag pratar om det purfärska partiet Nyans som främst riktar sig till minoriteter och som mellan kanske mest av allt muslimer. Väldigt intressant tycker jag. Hoppas att de tar tag i falafelfrågan. Jag menar, den goda och prisvärda falafeln finns ju bara i södra Sverige. Elprisområde 4 är alltså falafelprisområde 1. Och ja, det är just i Skåne som partiet satsar allra hårdast. Det är i landets utanförskapsområden, som här på Rosengård i Malmö, som det nya partiet Nyans satsar mest. Vi vill lyfta deras frågor. Frågor som är viktiga för dem. Islamofobi, LVU, Palestinafrågan. Palestinafrågan, håller folk på med det där fortfarande? Och vad är det för snack om LVU? Jo, Nyans sprider gärna konspirationsteorin att svenska myndigheter kidnappar muslimska barn, hjärntvättar dem och placerar ut dem i kristna hem. Nya svenskar tappar förtroendet för samhället. Nyans får några få röster. Fräscht. Man kan säga att islamofobi, LVU och Palestina är ungefär Nyans motsvarighet till vård, skola och omsorg. Man blir lite nyfiken på den här partiledaren Mikael Yüksel. Han har tidigare arbetat politiskt för Centerpartiet, men uteslöts 2018, anklagad för samröre med den turkiska ultranationalistiska rörelsen Gråvargarna. Ja, alltså Gråvargarna, inte Grådvargarna som plågar Mattiskogen. Nej, Gråvargarna är turkiska nyfascistiska islamister, som en korsning ungefär mellan NMR och Grådvargarna som plågar Mattiskogen. Han har en hel del radikala åsikter, den här LVU-turken. Lämpligt tycker du det att barn 4-5 års åldern bär slöja till exempel? Lika lämpligt som att dopa barn på kyrkan. Doping på själva kyrktaket, vad det är. God dag, Yüksel-skaft. Men ja, barnen ska ha slöja och flera av Nyans kandidater i Skåne sprider hat och hot mot judar och shia-muslimer. Partiledaren själv stöttar gärna imamerna i deras böghat, gott så. Men de vill också inskränka det heligaste av allt, strandskyddet. Nej, skojar bara. Yttrandefriheten. Man får inte bränna böcker år 2022 tycker jag. Det får vara kvar i medeltiden. Se vad man vill, men han ser ut att lukta väldigt gott tycker jag. Dyrt, dyrt rakvatten. Men ja, Nyans vill, håller inte med mig? Fräsch. Men Nyans vill alltså bara ha det allra bästa från medeltiden. Gärna homofobi och antisemitism, men inga bokbål, tack. Deras mål är 24 000 röster i Malmö. För får de det så blir de inte bara kommunfullmäktigast i hela stan, utan de kommer också in i riksdagen. Hur kan det här islamistgänget locka väljare? Svaret enkelt. De gamla vanliga partierna suger feta ballen. De har tappat sin själ för länge sedan. Kolla bara på Centern. Minns ni ens var de har sitt ursprung? Det är ljuva bilder för när seklet var ungt. Han fyllde 5 för övrigt den dagen. När Centern, som hette Bondeförbundet från början, bildades så var det ju för att man tyckte att även den som brukar jorden och mättar befolkningens munnar har rätt till lite politiskt inflytande. Idag är bönderna försvinnande få, men även de tappar Centern. Varför? Vi frågar Riksdick. Centerpartiet har blivit mer en storstads... har fått en storstadsprofil. Va? Att det är en, någon sorts Annie Lööf-effekt kan man säga, som har blivit att man riktar sig på storstadsbor och inte bryr sig så mycket om problemen på landsbygden. Det är det enda jag har. Fin myspysbelysning också, men släck gärna den. Tack. Sen har vi Vänsterpartiet, de som bildades för att tvinga av de höga herrarna lite utav profiten. Vilka röstar egentligen på dem nu för tiden? Jo, rika och skäggiga reklamuppar som lådcyklar till lekparken. Miljöpartiet vill locka miljövänner, men den moderna miljövännen som tycker att klimatet är viktigast och är lite försiktigt nyfiken på den fossilfria kärnkraften är inte välkommen. Vill ni se en rolig film som jag hittade när jag gjorde lite research? Ja, ni vill det va? Mm, kolla. Ja, det här med Tjernobyl var ju verkligen jätteruggigt. Tänk alla bilder man har sett på vanskapta barn och missbildade djur.
Tänk alla som blir sjuka efteråt i Ryssland. Ja, det är väl cancer de får. Jag har läst att det är flera tusen döda. Okej, okay, det var jätteroligt när jag kollade själv på det, men... Flera tusen döda. Jag vill bara, poängen är bara att jag tror inte att de där kom in på scenskolan. Men sen har vi KD. Har de kvar sina trogna kärnväljare? 2002 röstade 40% av alla som gick i kyrkan minst en gång i månaden på KD. Och vid senaste valet så hade den siffran nästan halverats till 23%. Aha, kristdemokraterna har tappat sina kristna väljare. Och fortsätter det så här så kommer de snart också ha tappat sina demokratiska väljare. För de håller bara på med vapen och hustvister nu för tiden. Så vem ska man rösta på om man sjunger i kör och tycker lite synd om barnen i Afrika lite allmänt sådär? Jag menar, det måste väl finnas sådana kristna kvar också. Jag tror ni fattar. Men hur är det med de tre stora partierna då? Ja, sossarna är färdiga med sitt reformsocialistiska storverk. För nu har ju alla A-kassa, barnbidrag och 5 veckors semester. Så de borde bara ha en stor avslutningsfest. High-fiva lite och lägga ner. Moderaterna har ju också fullbordat sitt verk. Som lite förenklat gick ut på att slita sönder allt det där som sossarna nyss hade byggt upp. Men Sverigedemokraterna då? Ja, de är nog i och för sig undantaget. Deras projekt med att Sverige ska bli som det var i Bromölla på 80-talet. Ja, det går ganska bra. Men alla andra partier, ja men de har smält ihop till en röstmaximerande smet. Som låter likadant, lägger likadana förslag och inte representerar någon alls. Ja, alla utom ett till då. Nyans. Det har blivit för mycket påhopp på invandringen och speciellt på muslimer. Jag är själv muslim från Kosovo. Och jag menar, jag känner bara att ja, man känner sig inte välkommen. Ja. För nyanser, finns det nog en del röster att hämta hos vanliga sådana här svennebananmuslimer som nu då glatt röstar på något av de andra gamla partierna. Men som snacket går verkar de också ganska jävla sugna på att locka till sig rena islamister som knappt vet vilket land de är i nu och som tycker att demokrati är bögigt. Så hörni, det kanske tar en mandatperiod eller två innan vi har ett islamistparti i riksdagen. Men när den dagen kommer, är det då inte lite deppigt att det bara är två partier som är ordentligt förankrade i samhällsgrupper som faktiskt finns nu? Främlingsfientliga och fientliga främlingar. Borde vi inte ta och slänga ut de där gamla dinosauriepartierna och fylla på med lite nya fräscha istället? Låt oss brainstorma. Jag kan börja. Till exempel, vi som vill leva på passiv inkomst. Var är vårt parti? Här. Vad blir det? ISK! Nu sitter de och har det tråkigt på kontoret. Men här sitter jag, winning, och låter portföljen svälla. Vad är vi? ISK-ta! Jag ska jobba nu. Är du medveten om att du bidrar till en förtryckande norm? Andra människor har barnomsorg när de är på jobbet. Men vem tar hand om dig när dina pengar är på jobbet? Lägg din röst på passiv samling. Ja! Rösta på passiv samling, där lägger jag min röst. Och sen ni som älskar att skjutsa runt bibimbap i era pyttesmå bibibilar. Vem ska ni rösta på? En till körning. Det är en deodorant. Mycket trafik också. Om ni kommer in i riksdagen, ska ni slåss för bättre villkor? Nej, det vore inte ansvarsfullt. Då blir det ju ännu dyrare för kunden. Men vad ska ni göra i riksdagen då? Jag vill bara jobba som riksdagsman. 70 lax i månaden. Hårda bud! Hårda bud! Och sen är det inte hög tid för ett nytt kristet parti. Jag har en progressiv samhällssyn. Och det är för att jag tittar på samhället genom mina progressiva glasögon. Och det är därför som jag snubblar så ofta. Vi samlar ihop begagnade kläder och leksaker som vi skickar röster ut. Men till de fattiga som vi tycker så synd om. Vi bakar, lyssnar på lugn musik. Och snälla, det räcker för oss. Rösta på Normalkristet initiativ. Vad gör du? Vad går och rösta? Hörrni, nu är det upp till er att hitta på fler
bättre partier. Skynda er, det är val på söndag. Tack för ikväll! Tack för ikväll! Vad kommer de att komma fram till? Stopp. Vad kommer stopp.